2020 har ju varit ett utmaningsår, år skulle jag säga, eh, på alla sätt. Eh, det började i dur och sen så gick det mer i mål. Vi hade en fantastisk eh, start på säsongen med träningsläger och kuppspel och kände att vi var väl förberedda. Som sen följdes av ett enormt långt uppehåll och eh, ett allsvenskt seriespel där vi inte alls har presterat i, på den nivån som vi hade förväntat oss och som vi ville göra. Eh, samtidigt som det givetvis funnits en del ljusglimtar också. Men på det stora hela det har det varit ett ganska tungt år jag säga. Ja, jag hade ju, eh, vad ska man säga, inte riktigt någon förmån. Utan eh, jag fick ju chansen att uppleva en, en allsvensk match från tv-soffan i år. det är väl det, det den värsta matchen jag har varit med om i år. Eh, att inte vara på plats eh, och inte kunna påverka. Och det det påminner väl någonting kanske om den stationen som alla ni supportrar eh, har befunnit i, i år. Att inte kunna vara på plats på arenan och eh, stötta och, och skrika och, och eh, leverera eh, de känslor som man behöver få ur sig. Eh, särskilt i en tid som denna kanske. Jag vill ändå passa på att tacka alla er supportrar ute för det stödet. Eh, som ni har gett oss i år. Eh, vi har känt det, tror det eller ej, eh, på alla plan och eh, jag hoppas att verkligen att vi syns på plats eh, nästa år ute på arenorna, både hemma på nya men även på alla bortamatcher. För att eh, ni behövs för att vi ska nå upp eh, i vår fulla potential och dessutom önska ett god jul och ett riktigt gott nytt år.